Välkomna till Sörman och Tina här på Riks med Tina från Schinkel och jag själv, Rickard Sörman. Tina, vad ska vi tala om idag? Idag ska vi prata om Säkerhetspolisen, Säpo. Exakt. Och den 21 februari i år då så hade de en pressträff där de presenterade någonting som de kallar för lägesbild. Och det gör de tydligen då varje år. Mm. Och där så handlade naturligtvis en hel del om det här med hoten från Ryssland, Kina och Iran. De spionerar på Sverige och så vidare och där har inte vi mycket att säga. Nej. Dels har vi inte mycket kunskap och det verkar vara rimligt allt det de skriver. Det är tuffa tider vi lever i och en svensk ska vara på sin vakt. Men! När de börjar tala om våra interna problem som vi har i Sverige och det gör de i början av rapporten. Då blir vi lite mer skeptiska. Vi ställer oss ganska undrande till deras sätt att beskriva de problem vi har i Sverige när det gäller politiska motsättningar som faktiskt hotar vår säkerhet. Mm. De förklarar det ökade hotet och den som finns i och utanför Sverige, bland annat av Sverigebilden som de kallar det. Ja. För. Sverigebilden. Det är bilden av Sverige. Precis, Jag ska bara precisera också att den här skriften då, som de hade pressträff, men det finns också en skrift och den kan man alltså den hittar man på så här, på hemsida. Ja. Så det är bara att gå in och läsa där. Eh, exakt. Vilket... Vad, sa, vad sa du? För det? Sverigebilden? Bilden, det är så de förklarar. Ja, har vi hört det för, eller? Förändrad Sverigebild, Sverigebild påverkar hotet. Exakt. Och vad är då? Vi kanske ska börja med. Vad är då Sverigebilden? Vad betyder det? Och Det finns ja. faktiskt en myndighet som håller på med det här. Svenska institutet. De sitter och analyserar. Vad är, hur ser Sverigebilden ut? Och det betyder alltså, hur ser omvärlden, hur ser omvärlden på Sverige? Ja, just det. Och de har faktiskt en poäng med att den är, den är viktig. För Sverige, som de säger, Sverige är ett litet land, vi är helt beroende av export till andra länder. Så det är klart att det är viktigt att vi ja. har en god Sverigebild. Ja. Så Svenska institutet, som har över 100 anställda, de sitter och funderar på och analyserar hur ser bilden ut. Ja. Och de har kommit fram till att den ser ganska... Den har ju, vi har, Sverige har tappat anseende framförallt i de så kallade MENA-länderna. Alltså okay. mellan, mellan Östern och Nordafrika. Mm. Vi, kände de ens till Sverige förr där nere? Eh, det framgår inte, men, men enligt chefen då på Svenska institutet att hon tycker att det här är allvarligt och det måste ske ett, eh, för en dialog såklart för att få en bättre Sverigebild. Ja, och det kan ju konkret handla om att någon bränner koraner i Sverige och så har vi en yttrandefrihet, en lagstadgad rätt till religionskritik som gör att regeringen går inte in och förbjuder koranbränningar, vilket de tycker där nere och då så blir vi ett islamfientligt land. Ja. Och då så bränner de upp våra ambassader och de slutar handla på Ikea och det riktar terrorhot mot Sverige. Och Sverigebilden blir plötsligt något helt annat än Bullerbyn, Ikea idrottsstjärnor och en och annan sångerska. Och så eldar de schweiziska flaggor för de vet inte ens vad Sverige är. Okej, okay. <laughs> ja, det, det kanske är tur det i så fall. Men du, vår, vår huvudpoäng här, det är ju det att de beskriver ju mycket riktigt Sverigebilden och de talar om desinformationskampanjer, LVU-kampanjen och koranbränningarna och allt det här. Men en bild av någonting, det är ju en sak. Men verkligheten då? Det är ju den som de borde analysera. Sverige, bilden av Sverige, ja visst, jag förstår att det är relevant. Men Sverige? Mm. De har ju inte förklarat vad är orsaken till att Sverigebilden har förändrats. Exakt. Det förklarar de inte. Inte med en enda rad. Nej. Det har jag faktiskt letat efter. Bra poäng. Mm. Det, det, det är ungefär som att det är taget ur luften. Plötsligt mm. så fick vi koranbränningar. Precis. Och tänk att det var någon som var så dum som att hitta på en desinformationskampanj om att svenska socialtjänsten tar muslimska barn. Vilken liksom konstig idé! Nej, de pratar ingenting om, som man kanske skulle kanske vilja börja med, de pratar ingenting om vilken befolkningsförändring vi har genomgått de senaste decennierna. Inte ett ord om det. Nej. Inte ett ord om vilken typ av befolkning som vi fått hit, att vi är ett västlandet som har störst muslimsk befolkning till exempel. Som ja, inte, proportionellt sett. Ja, Som inte tycker det här med demokrati är en god idé. Ja. Uh, vi, de pratar inte om att redan 2017 så sa Säpo att vi hade 2000 våldsbejakande islamister. Mm. Idag vill de inte, Säpo inte ens säga hur många islamister, våldsbejakande islamister de tror finns i Sverige. Nej. Um, och den siffran steg ju på tio år, så steg den liksom tiofaldigast på tio Nej. år. Så det är ju så. De pratar ingenting om att vi hade 300 svenskar som uh, åkte till IS. Nej. Och, uh, Bra. Och sen, alltså, som, alltså, ja, precis. och sen kom tillbaka till Sverige och ah. som inte sällan har blivit gängkriminella. Det pratas mm. ingenting om det. Det pratas mm. ingenting om att, att uh, vi har nu sett att gängkriminella har infiltrerat varenda bransch som finns i Sverige. Enligt en bra rapport så att de är 62 000 om man räknar med dem som på något sätt är kopplade till egentligen. det. Står in, det står ingenting heller om. Så att det finns ju massa orsaker här som man saknar i den här redovisningen som hade känts bättre. Istället så, så vill de gärna baka ihop. De säger, de säger att det finns ett islamistiskt hot och ett högerextremt hot. Ja, just det Det bakar de ihop i samma mening. Ja, det, det Bredvid varandra som om det vore lika stort. Mm. Ja. Men vad de inte... De vill inte beskriva... De beskriver eh, vad som provocerar eh, det islamistiska. De säger det i koranbränningarna. Ja, vad är just det. Okay, ja, just det. Men de säger inte vad som provocerar de högerextrema Nej. och vad det hotet består av. Det Nej. står inte heller. Nej. Vilket det, jag skulle gärna vilja veta. Ja, och det, Vi kan ju räkna ut det själva. Men det vore trevligt om Säpo sa det också. naturligtvis. Ja det finns en mängd problem. Saker och ting som de inte säger som, då, som förklarar då att vi har det här med LVU-kampanjen, koranbränningarna och så. Alltså närvaron av muslimer i Sverige. Det är ju det, det som ger oss det här problemet. Och det är ju det som har gett oss konflikt, en ny konfliktyta mot den muslimska världen. För det sitter ju då makthavare i den muslimska världen och då kan eventuellt kan utnyttja koranbränningar i Sverige för att piska upp stämningar mot anti-muslimer så att de kan stärka sin egen makt hemma. Ungefär man förenklar lite grann. Och allt det där hade ju inte varit möjligt om vi inte hade haft muslimer i Sverige. Sen så Om vi ska ta en lite i försvar så är det ju att de kan ju inte skriva vad som helst i en årsrapport. Det är klart man inte vill göra. Nej. Det kan vi förstå. Men det blir lite fånigt att blanda ihop allting och vara så här Otydlig, ja. men... Jag tänker att det finns två saker där när det gäller vad de inte kan skriva. För det första, som du säger, jag menar, är det någon myndighet som ska ha en dubbel agenda här så är det, det väl Säpo. Ja. Jag tror att de säger det någonstans också, att vi jobbar ofta i, i, i skymundan utan att människor vet om det för att förebygga. Jättebra, Säpo, underbart. Vi älskar det så det är jättebra. Så det är en sak att ett dokument utåt inte är samma sak som vad de egentligen tänker och vad de egentligen vet. Det andra är ju det att de, kan, att de här sakerna som vi diskuterar de har ju en så stark politisk laddning idag. Så att där, även där kanske de blir något försiktiga. För vi, har ju, vi har ju olika bilder här av vad det är som har skapat de här problemen. Även om de på vänstersidan, många av dem förstår ju fast de inte vill erkänna. Men ändå, om vi, även om vi tar med de här två sakerna för att vara lite snälla här så är, blir det ändå märkligt. För jag menar en sån här text, det kan ju inte vara så att många läser den. Och man funderar, det blir märkligt att de inte talar öppet om de motsättningar som faktiskt finns i Sverige, ursäkta, finns i Sverige. Och som du sa, det här med högerextremismen som är farlig. Visst, det är inte bara det att vi får muslimer i Sverige som kommer att vändas mot det svenska samhället. Det vore väl märkligt om inte svenskar till slut skulle börja känna desperation och börja agera mot det här. Jag försvarar inte terrorism. Det räcker med demokratin. Vi kan rösta bort vänstern. Vi kan fixa återvandring, ordning och reda med hjälp av det svenska folkstyret. Det är bäst för alla. Men jag menar, man måste, väl, Säpo måste ju fatta. Hur skapar man motsättningar? Jo, genom att blanda människor och kulturer på det här sättet. Och det framgår ju inte. Och förneka svenskarna rätten att protestera. Men och, och, som du säger, de ska ju jobba proaktivt. De, ja. de skriver att det som inte får hända ska inte hända. Det är deras uppgift. Ja, det är bra. Mm. Och, och det köper vi. Det är jättebra. Men mm. för att komma dit hen så måste de ju veta vad orsaken är och då måste man ju analysera vad riskgruppen är. Ja. Och då vore det lugnande för oss svenska folket att veta att ja, de, har, de har definierat vad, vad riskerna finns. Mm. Eller hur? Och de vet ju att de här grupperna är farliga mm. och då fattas det i de här dokumenten. Ja. Någonstans borde det framgå. Och lite som du säger, det kanske är politiskt, men då, de får inte vara politiska. Det här är en självständig myndighet. De ska ju tala om så här ligger det till. Här är farorna. Se upp för det. Just de ska och vara sin... konsekvensneutrala. De ska politiker. signalera till politikerna och säga se upp här, se upp här, gör någonting. För till exempel så har vi ju... Får jag bara avbryta dig där? För ja. att det, det du säger är så viktigt. Ursäkta alla tittare om jag avbryter Tina, Men jag var tvungen där. För att vad det handlar om som jag tänker, det är det att det finns i Sverige finns det en ganska stor, bland många, i alla fall bland högerväljare, en stor misstro mot svenska myndigheter idag. Mot media, mot politiker, public service och mot myndigheter, Migrationsverket. Om den även finns mot Säpo så, så är det faktiskt oro, oroväckande. Mm. Om det finns mot polisen är det oroväckande. Det finns inte än. Människor litar på polisen. Idag kommer ju den här förtroendebarometern och jag tror att man litar på polisen. Men jag menar, det är ju ändå så att många svenskar tänker så här. Svenska eliterna, de fattar ingenting. Och det är bara att lyssna på hur de talar de här ledande politikerna från vänstersidan. Långt in i Liberalerna och myndighetschefer och journalister. Alltså, de har inte fattat. Men jag tror saker tror... De... och ting. Och då undrar man sig, Tänk om det är så att det sitter en massa chefer på Säpo som inte har, fattat, Precis, tror jag inte, det. inte har fattat att invandringen har gett oss de här problemen. Eller som inte någonstans tänker att det där var ett misstag. Tänk om vi är så, för då är vi riktigt illa ute vill jag hävda. Ja. Jag, jag tror att Säpo gör ett jättestort jobb. Jag tror, att de, har, jag tror att de har hittat väldigt mycket som vi inte vill veta om ja. och som de har stoppat. och Det är bra så länge vi inte vet om det. Men, de har en större roll att fylla än vad de in, har gjort, tycker jag. Ja, bra, de de bör signalera vad som faran är. Och mm. signalera till politiker. Till exempel, hur, de måste tänka på hur de uttrycker sig. I den här rapporten så uttrycker de sig väldigt luddigt och fånigt nästan. De, ja. de, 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 de har, har dissekerat sönder texten så den nästan svår att förstå. Så, så, så fånig blir den för att den blir så ytlig. Men, när de går och tar, äh, intervjuer till exempel, då är de lite mer slarviga. Okay. Eller framförallt äh, på gränsen till farliga. Äh, avdelningschefen äh, Susanna Trehörning, i samband med de höjde hotet, äh, hotnivån. Vi ligger på fyra ja. äh, och det höjde de i somras. Mm. Så att fem är högt. Så det, det är väldigt högt i Sverige. Jag har aldrig haft en fyra. Vi hade en en gång tidigare. Det var 2015, 16 bara några månader. För att Då misstänkte man att man hade flykting i Sverige som ville begå brott. Sen visade det sig att han var oskyldig så att det, försvann, okay. det hotet försvann. Men nu har vi le på en fyra ända sedan sommar 23. Och när de höjde hotet så intervjuades en, en avdelningschef på Säpo som heter Susanna Trehörning. Och då säger hon så här. Hon ska då förklara varför de har höjt och då säger hon Bilden av Sverige har gått från att vara ett tolerant land till ett mer muslimfientligt land och det beror på att vi eh, att det finns de som har skändat heliga skrifter, hon använder uttrycket, mm. eller på olika sätt kränker de här människorna. <laughs> Och jag kan säga, det ska inte hon säga, utan hon ska säga, det finns människor här som, inte, som blir provocerade av våra demokratiska principer, som inte accepterar att vi har yttrandefrihet. Det, det är de orden jag vill att hon ska använda. Mycket bra sagt Tina. Ja, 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 ja. Vilken bra analys du gör. Det är väldigt Mycket bra. <laughs> tack, tack. tack. Hon, hon säger att problemet är att svenskar använder sig av sin yttrandefrihet ja. om man så vill. Mm. Och det, vi förväntar oss mer av svensk säkerhetspolis. Mm. Om de ska uttala sig om de här sakerna, då måste de besinna vilket ansvar de har. Absolut. Faktiskt. Mm. Om de lyssnar på det här. Så det här är skarp kritik. Mm, Sådana här stödigt. uttalanden får inte förekomma. Mm. Och vad som de hände? ska inte skuldbelägga människor i Sverige. Som dels att vi reagerar på att vi har en intolerant mus, muslimsk befolkning i Sverige. Och sen att de reagerar på att det finns en massa muslimer i Sverige. Det har svenskar. Svenskar är i sin fulla rätt att reagera på det. Och sen börja beskriva de här människorna som kränkta. Mm. Och vad som sen hände givetvis, då hakade SVT på, då hakade Svenskt Näringsliv på, ja, flera andra som hakar på institutioner och, säger, och då säger de att koranbränningarna är säkerhetshotet. Ja. Och det är ju inte koranbränningarna som är säkerhetshotet. Nej visst. Hade vi inte haft den här diasporan av människor som, som tycker att den religionen är viktigare än våra demokratiska lagar, mm. Då hade vi ju inte haft den här situationen. Visst. Då hade de kunnat bränna hur många Koraner som helst. Ingen har brytt sig. Dels så har vi en grupp som är intolerant, som inte tål då de här normala kränkningarna. Det är det första. Sen det andra som också är viktigt. De har kommit hit. Valt det själva. Valt det själva. Mm. Kommit till vårt land som vi har skapat med utifrån våra normer och vårt sätt att leva och vårt sätt att tänka. Vi ska inte anpassa oss till dem. Och om på tycker det, då tycker jag att de ledande på cheferna antingen får förklara sig, de får gärna komma hit, eller också så får de faktiskt avgå. Och Politiker bör ifrågasätta det här också. Jag förstår att det är svårt att ifrågasätta på. Men det, här är om, det är ofattbart. Om du, hon kanske har sagt mm. någonting annat någon annanstans. Men så som du beskriver det här, det är alla de fall, då, då, då finns det anledning att reagera. Och, vi, tänk också efter hur, hur de här olika sakerna hanterades. Till exempel, vi har, de, de hävdar ju då att det var LVU-kampanjen mm. och koranbränningen som gjorde bland annat, bland annat att terrorhotet höjdes. Och tänk då, hur hanterades LVU-kampanjen? Mm. Hela myndighets-Sverige samlades, eh, samlades tillsammans okay. och ställde sig bakom LVU och sa så här fungerar ja, det i ja, Sverige. Det var en enad front. Ja. No mercy, alltså. eller hur? Ja, och då, vad som hände med då, den lugnade ju ner sig då LVU-kampanjen och den, den tydligen existerar lite fortfarande tydligen. Jag kan, ja. jag kan ju inte göra så. Ja. Men, men det har blivit en, en mindre sak i alla fall. Till skillnad mot koranbränningen, där var mottaget splittrat i Sverige. Oh. Och då, vi om Sverigebild, mm. då ger vi ju en sken av ett osäkert land som inte vet om vi ska tro på våra egna principer. Just det det är skadligt för Sverigebild, om vi nu oh. ska prata om Sverigebild. Mm. Så just hur vi hanterar koranbränningen, eller vi, svenska i sverige och politiker även, Även, Jag vet att statsministern var ju tveksam där bara pratade om att ordningslagen skulle börja ändras. Ja, men det, har man, det finns ju en utredning på det. Men... Precis. Så att vi, redan där har vi bara darra på marschetten och säga att ja, vi kanske ska väl ändra på så här lite. Det var ju jätteobagligt. Ja, just det. Ja, bra poäng. Bra det ändras. där är inte bra. Alltså. Visst, exakt. Att man, jag blev så förvånad när Sverige stod upp för so socialtjänstlagen. Ja. För det gjorde man mot islam. Mot invandrarna, mm. mot of in, eh, offertänkande invandrare. Och då tänkte jag så här, nu vet vi vem som styr i Sverige. Bra, tänkte jag. Ja, för det är nämligen den svenska socialtanten. Mm. Ger man sig på henne, då jävlar. Svenska män okay. kan man ge sig på. Polisen, armén, sverigedemokrater. Pissa på dem bara. Mm. Men den svenska socialtanten, där går gränsen. Ja, men man får den känslan. Mm. För då gick det bra att stå upp för Sverige. Ja. Det är ingen tvekan. Nej. Svensk socialtjänst gäller. Och det ska vi också stärka. Eh, och som du säger, då visar man att man har integritet. Vi har principer. Ska man bo här så gäller det och det. Och då lugnar det ner sig. Det lugnar ner sig. Man ja. vinner ju på det. Ja, visst. Ja. Bra. Bra. Ja. Men annars det som du var inne på förut det här med att om vi då uppbörjar... Om, om vi har eh, människor i Sverige som inte tål att vi ägnar oss åt religionskritik. Eller att en konstnär avbildar Mohammed och så vidare. Och så börjar de kasta stenar och hota honom till livet. Ja om vi tycker att problemet är att vi provocerar dem. Det är ungefär som att säga att i ett förhållande där en kvinna, bara hon gör fel så får hon stryk. Mm. Då är det hennes fel att hon får stryk. Samma om sak. hon kommer hem för sent, mm. lagar fel mat, mm. råkar säga någonting fel så får hon en örfil. Det, det är hon som är problemet. Det är exakt samma sak. Det är exakt samma sak. Ja. Bra, Ja, men, och, och, ett annat sak som apropå Sverigebilden det är ju det här med moskéerna. Ja, tack. Alla, eller, ja, alla i Sverige idag vet om att det förekommer radikalisering bland, i moskéer eller kopplingar till moskéer. Det vet Säpo det vet alla om. Ja, det är ingen hemlighet. Nej. Vi vet att IS-rekryteringen skedde för moskéer i Sverige. Säpo har ju varit väldigt duktiga på att uh, hitta skolor där det förekommer radikalisering ja. och gå till uh, Skolinspektionen skolinspe och sagt stäng skolan, vilket har skett. Mm. Men när det kommer till moskéer så säger de så här. Vårt fokus är inte individerna, är, är individerna inte moskéerna, så de är inte intresserade av att stänga moskéer. Ja, här, är det. Så här ser vi också återigen lite... PK där? Rädsla. Ja. Rädsla. Jag kan, ni, kan ni inte tänka ett annat bättre ord. Nej, man undrar ju där om de gör det av politiska hänsyn för att de vet att där går gränsen för vad man får säga. Eller om många av dem tänker så. För jag menar, de problem som vi har haft i polisen, där har det ju som det verkar utifrån varit att chefer har kunnat göra karriär på att vara PK. Och så har du fått en massa kvinnliga PK-tänkande eh, polischefer, och manliga också för mm. Medan folket på golvet och vanliga poliser, de har varit mer, med herregud in och stoppa koranbränningarna. Man undrar om det är likadant i Säpo? jag tror dessvärre att det är så illa. De är Säpo. Jag vill ändå tänka att de tänker säkerhet. De, ja. och de tänker nog så att stänga de så är hotet värre än vad att inte stänger muskler. Ja, jo, möjligtvis. Så det, det är väldigt tråkigt om det är så mm. eh, faktiskt. Mm. För att här behöver man faktiskt sätta ner foten. Man vet om att det sker radikalisering inom vissa moskéer i Sverige. Gör någonting åt det. Ja. Och, men, visst, man kan ju tänka sig att Säkerhetspolisen är en myndighet och de lyder ju under regeringen, rimligtvis. Ja, under justitiedepartementet. Ja, okay, ja, ja. Så att det är klart att politiken sätter ju ändå ramarna för den här myndigheten. Det, det gäller ju. Så om vi har då politiker i Sverige, en Fredrik Reinfeldt, Annie Lööf, Stefan Löfven, Magdalena Andersson och andra som säger Sverige ska vara ett land där vi välkomnar alla. Vi är ett land som inte kritiserar islam. Då kanske det är så att myndighets... I alla fall de på ansvarig nivå tänker okej, okay, men då får vi förhålla oss till det. Men då sitter Då tänker man ju så här att deras uppgift är ändå någonstans att göra en analys som hjälper politikerna. Okay. Och som liksom, jag menar, har under de här, de här åren, de här galna åren när vi hade massinvandringen, har vi någonsin sett att Säpo har gått ut öppet och sagt att det här är farligt? Det har inte jag hört. Nej. Ja. Sen kan de ha gjort det under bordet, det vet vi inte. Men någonstans så kan jag tycka att det faktiskt är deras ansvar mot Sverige att göra det. Även om det inte är formellt sett korrekt. Precis som fysiker och sådana här som kan energi skulle ha gått ut och sagt att det här med att stänga ner kärnkraften kanske inte är så smart. Och I den mån som det fanns människor som tänkte det. Man, man har ett ansvar som går utöver att bara lyda de formella orderna från regeringen. De ska ju peka på säkerheten och en ja. sån säkerhetsaspekt är ju då såklart alla de som är i Sverige som man inte känner till. Vi mm. har ju alla de i samordningsnummer, vilket är jättekonstigt påhitt. Mm. Många av dem har ju inte styrt sin ID. Du har ingen aning om vilka det är. Du vet inte. Vet inte hur många illegala som finns i Sverige, det är kanske hundratusen. Vem vet? Mm. Nu äntligen ska det vara till, komma till en folkräkning uh, och det tycker jag. Varför har jag Säpo inte tryckt på? Vi måste ha en folkräkning. Vi måste veta vilka som finns i Sverige. Mm. Vi kan inte säkra landet och vad, om vi inte vet vilka som är i landet. Mm. Det är en självklarhet. Alltså, Förr sådär 70-80 talet, då var det fanns lite mer så att man var rädd för Säpo. Att de, det här, den här IB affären och så där. Och, man var, och så har vi den här han som skrev Millennium trilogin där, han konspirationsteoretiker på vänstersidan. Stig Larsson, ja, han skrev sina fantasier om den här hemliga säkerhetspolisen i säkerhetspolisen. Det där är ju en vänsterfantasi. Att Säpo på den djupa staten som, är, som man måste begränsa dem och så vidare. Men här har ju liksom all, Sverige spårade ju ur under 30 år. Och där måste de, de måste ta ett visst ansvar där alltså. Och då menar jag inte att de ska agera icke-demokratiskt, men driva en viss opinionsbildning. Det får inte att göra det. Nej, får... det kan jag inte tänka mig. Men jag Nej, hoppas men att de har ett nära samarbete med regeringen i alla ja, fall. Men Och... visst, de kanske har protesterat utan att vi vet om det. Ja. Men det skulle förvåna mig. Ja. Att jag vet faktiskt inte. Nej, men, jag... sen, men sen vill ja. jag bara säga det här med huruvida islamistiskt hot dominerar eller inte. Det framkommer som sagt inte särskilt tydligt i dokumentet utan på sidan 25. Då säger man ju då Eh, att man får inte glömma bort, man, man, tesen är ungefär, eller temat är att det islamistiska hotet dominerar men man får inte glömma bort det högerextremistiska hotet heller. Precis, och högerextremistiska, eh, de, de, de preciserar ju aldrig där, vad det skulle kunna nej, vara. Nej, Men, det, gör men, man men det brukar man ju tala om sådana här ensamagerande personer då. Och det är väl det man har sett och mardrömmen det är ju Breivik i Norge, typ sådär. Och det är klart att det, det, visst, det, kan, ja, det är Det, absolut. det är ett, ett reellt... Det, det kan hända. Det är nästan märkligt att det inte har hänt. Ja, och det kanske man skulle beskriva. Vad är konsekvensen av, som du var inne på innan, konsekvensen av att vi har den här ytterligheten av personer med så många islamister i Sverige. Vad får det för konsekvenser och reaktion på övriga befolkning? Och det kan ju vara sånt, sånt som ja. Av det. Och då så kanske man måste ha någon forskare för att räkna ut det. Mm. Det krävs ingen tänkare för att räkna ut det, det verkar egentligen. Mm. Men det, alla människor som vågar använda sitt sunda förnuft förstår ju att våld och konflikter till viss del får sin näring av motsättningar som man bygger in i ett samhälle. På Irland har du katoliker mot protestanter. I Jugoslavien hade de här olika nationaliteterna. I Sverige nu så har vi svenskar och invandrare. Mm. Och ibland till och med svenskar och muslimer då, eftersom de, deras så ja, skiljer sig så mycket. Då någon... det, det, är ju liksom, det är ju själva grogrunden för motsättningarna. Då kommer någon säga vi har alltid haft invandring i Sverige. Ja visst, ja. mm. vi har alltid haft idioti i Sverige också får vi lägga till då, tyvärr. <laughs> ja. så att, eh... Men vi har ju inte haft en invandring där vi hade väsentliga värderingsuppfattning. Det är ju det som har skett här. Det är, det är den stora skillnaden. Ja, det ska man ju inte glömma bort. Mm. Och det, dessutom är det så att den alltså om man går tillbaka riktigt långt, så vi gjorde ett inslag om det här på, riks eller på Morgongänget. Vi då om, som är, tillhör den svenska folkstammen, så vitt jag vet, i alla fall om man går tillbaka kyrkoböckerna till 1700-talet. Vi kom ju någon gång på 5000 Kristus tror jag och vi bara slog ihjäl de som redan fanns här. Det ser man på DNA-studier. DNA, eh, DNA, eh, det är så hemskt. Ja, visst, det, vi vi bland, beblandar oss inte. och Det sa man också på det här det Sveriges historia. Man sa inte att, man slog, att vi slog eld dem, men att vi beblandar oss inte. Så att vi, är vi gillar inte mångkultur. Här. Nej. Vi gillar inte mångkultur så att det, invandringen har inte alltid varit så trevlig. Det finns många detaljer att diskutera. Mm. En sak är här, på sidan 6. så skriver om de det här mm. begreppet som vi pratade om innan. Här. Jag citerar här. När Antistatliga krafter mm. och det preciserar de aldrig vad det är för Nej, jag vet inte vad jag... Antistatliga krafter. Mm. Nej. Nej, jag vet inte vad det är. Och våldsbejakande extremister sprider konspirationsteorier och desinformation om ett Sverige i förfall riskerar det att ytterst underminera tilltron till samhället och det demokratiska systemet. Har vi någonsin beskrivit Sverige som ett land i förfall, Dina? Pratar du om Riks? Eller? Jag pratar om Sörman och Tina. Och det var en liten hand upp på hjärtat. Det har vi väl gjort? Ja. Det det är vi... inte rimligt i vissa aspekter att beskriva Sverige som ett samhälle i förfall? Jag kände när jag läste det också att jag fick lite dåligt samvete då. Men var... Nej, men jag... Ska vi sitta och vara tysta menar du? Exakt. Ja? Jag menar, vi har 62 000 gängkriminella. Mm. Vi har haft fem, sex, sju sprängningar de senaste dagarna. In Sweden? <laughs> last night. Ja, mm. Mm. ja, last night in Sweden. Mm. Ja. Som Trump sa. Sverige, är det ett land i förfall eller inte? Uh, ja, vi, alltså, ja. Du svara. Nej, jo, jag håller med. Sverige Precis. är ett land i förfall. Det betyder inte att allt är dåligt överallt. Absolut inte. Men nu vissa aspekter. Och det är därför som vi fick en ny regering. Men det betyder ju inte att vi är ett säkerhetshot för att vi kritiserar det. Nej. Så Det är Exakt. verkligen så dåligt skrivet. Det är för oprecist mm. och ris risken med det här, alltså grundproblemet som jag tänker, det är dels att vi, att vi inte, faktiskt inte längre är överens om i Sverige vad Sverige är och vad Sverige ska vara. Och det är ett verkligt problem. Vad är Sverige? Det vet inte de här heller. Nej, det tror jag inte. Men de hoppar ju där naturligtvis. Mm. Eh, och sen det andra tappade det bort nu lite grann. Jo, just det. Men det är ju det att vi har, Många tycker också att Sverige har varit i förfall. Om man tycker att Socialdemokraterna till exempel har svikit Sverige och andra partier. Reinfeldt mm -mm. som öppnade gränsen. Vad är det för en statsminister? Öppna gränsen. Utan att berätta? Ja, tar, man, tar man ansvar för ett land då? Det är rimligt att kritiken är skarp. Och att vi liksom säger till att nu måste vi skärpa till oss här, för det här landet är i förfall. Och det, den här, alltså den här, det som de beskriver som ett problem ur en säkerhetssynpunkt. Det är ju en realitet. Det är precis. Eller en konsekvens. En konsekvens, ja. en realitet. Och bara nästa eh, eh, komponent i den här tankebanan här, det är ju då frågan, vem är det som har gett oss det här? Vilka är det då som har gett oss det här Sverige förfall? Det Är, politikerna. är det våldsbejakande islamister? Nej det, är, nej. nej, det är politikerna. Det är svenska politiker. Mm, mm. Men det tycker inte Säpo, utan de, de uttrycker sig på också på sidan 6. Då säger de “Under det senaste året har Säkerhetspolisen hanterat konsekvenserna av det som skett i spåren av en förändrad Sverigebild”. Exakt. Mm. Där kom det igen. Mm. Herregud, alltså. Det är väl inte Sverigebilden i sig som har påverkat säkerhetshotet? Nej, och det är ju alltid så där att det, det, det finns starka motsättningar i Sverige. Starka politiska motsättningar. När Magdalena Andersson skriver en debattartikel för en tysk tidning, då beskriver hon det Sverige som är på väg att bli en diktatur. När Sverigevänner för några år sedan beskrev invandringen och så vidare så var vi väldigt dramatiska och vi är det fortfarande. Vi har olika idéer om hur Sverige ska se ut. Och då blir det att vi beskriver just det här Sverige i väldigt negativa termer och då får vi en negativ färgbild. Det är en konsekvens. Hur ska vi idag kunna tala om Sverige utan att ge en negativ färgbild? Ska vi bara säga allt är bra? Ja. Allt är som vanligt. Ha? Allt är som jag, vanligt i Sverige. Jag, jag önskar att du hade rätt. Ja, visst. Det Vad skönt. Att men och Jag vill bara tillägga att det här är inte bara att de har skrivit lite slarvigt eller... eller, eller sumariskt kanske? Summa, nej, utan det återkommande så kommer de... de kommer, så till slut säger de också Bilden av Sverige har ytterst blivit en fråga om vår säkerhet. Det, det, det är för mig helt obegripligt hur man kan skriva så. Jo, men då, då menar de väl då att Eftersom då, om Sverige då framställs som ett islamfientligt land, då så kommer det innebära att det blir farligare. Det är klart de menar, det är klart de menar. Men det kan ju inte. Jag trodde jag i, behövde förklara. Det. Nej, men det är inte, bilden av Sverige har ytterst blivit en fråga om att söka. Nej, det har det inte. Det har det ingenting med bilden av Sverige egentligen, utan det är hur svenska politiker har skapat det här landet som ja. vi inte känner igen. Mm. Det är ju det som innebär. Och Jag minns så väl när Reinfeldt apropå det du sa, han sa att nu ska du öppna gränserna. Jag minns så väl när jag lyssnade på radion och han berättade att nu får alla som, kom, som påstår sig komma från Syrien ska få permanent uppehållstillstånd. Jag tror han sa det 2012 eller 2013 eller vad det var. Och då kom jag ihåg att jag kände, det här är farligt. Så kan man, inte, man kan inte ha sådana generaliserande, Nej. svepande regler. Mm. Det kan inte vara bra. Reinfeldt har ju svikit Sverige. Det är, det är uppenbart. Han har ju liksom mm. missbrukat sitt förtroende som ledare. Visst, han, han valdes ju och valdes om dessutom. Så, att det, så är det ju. Det ska man erkänna. Men jag menar, vi har haft en politisk klass som har svikit Sverige. Absolut. Så, så är det ju. Eh, ja. och, så just, och det är en annan sak till här. Som för allt här är komplicerat. <laughs> det, det, alltså jag tänker faktiskt det. För, och det. Problemet är att de beskriver det här som en, ett problem med bilden. Men det, det är ju de, verkligheten som är problematisk. Mm. Ta det här med islamfientlighet. Ja, nu ska jag ställa en fråga till våra tittare. Mm. Du behöver inte svara till Tina. Mm. Tycker ni om islam? Vill ni ha moskéer i Sverige? Vill ni ha islamism i Sverige? Var är där? Mm. Islamfientligheten, fientlighet är ett starkt ord. Motståndet mot islam, det är en verklighet. Oh, jag, jag kan säga det är en verklighet. De kan inte låtsas att det bara är en bild av Sverige. Sen så betyder inte det att socialtjänsten kidnappar muslimska barn. För det gör de inte. För att de är muslimska och ska göra dem till homosexuella och så vidare. Det där är lögn, självklart. Men det är ett faktum att många människor i Sverige gärna skulle se att islam inte hade en så framträdande roll. Vad ska vi göra då? det? Ska mm. inte de människorna få tycka det? Eller? Ja, det kan man ju verkligen få fråga sig. Och mm. um, du glömde minareterna? Vi ni har min, mina retor. Ja, just det. Ja, men allting mm. som har med islam att göra. Ja. Och uh, jag kan berätta, jag har ju varit i Marrakesh. Ja, mm, var det I Marocko. Okej. Okay. Mm. Och uh, där var Beroende på var man var i landet. Men där var 80 av kvinnorna beslöjade. Mm. Och det var inte så att de blev beslöjade lite grann, utan det var så. Okay. Och jag kan inte säga att, att jag blev särskilt upplyft av Nej. det. Nej, utan det var faktiskt ganska nedslående. Ja. Och det var en liten anekdot. Ja, men det är en viktig anekdot. Får man tycka illa om islam? Så jag ska bara berätta en sak som ja, hände, vi gick på en restaurang och där kom det in, det var en, ganska, en internationell restaurang, det, märktes. Och det kom in ett par och det är en man och en kvinna och hon är helt beslöjad, hon har bara så här. Mm. Men när hon ska äta så drar hon ner det där för att hon måste kunna äta. Ja, just det. Helt plötsligt kom det in en magdansös på den här restaurangen. Ja. Alltså som inte, hon var klädd men hon hade en stor kandelaber och så höll hon på evigheter och så gick hon ner på knä. Hon var jätteduktig, fantastisk. Men var ansiktet täckt? När hon kom in då, då tittade jag på det här paret med den ansikte. Då tog hon upp sin slöja. Mm. Mannen lämnade bordet. Ja, så hon sitter ensam där och filmar hela Magdalsöns-föreställningen. Vilket jag, jag förstod ingenting. Det var en märklig, en ögonvittnesskildring ja. från dig. Jag Väldigt, jag förstod ingenting. Mm. Äh. Mm. Men just det, och vi, vi åkte ut på landsbygden och då träffade vi åttaåriga flickor, eller var de gamla, små flickor, den ja. storleken, som bodde i anskrämliga hus. Mm. De är bland får, gett, de har också sett, är jätteglada. Med slöja. Ja. Ja, det, det, visst, om de vill leva så, så är det upp till dem. Ja. Jag har inga problem med Men de... Men om det. Men om det är i, i Marrakesh då? Ja. För vi, och vi vill ju leva som vi ska leva här i Sverige och vi vill inte känna att vårt sätt att leva är hotat. Jag har ingen avsikt att åka ner och tala om för dem hur de ska leva. Nej. Eller att flytta dit och börja kräva att, de, att jag ska få leva som jag vill. Eller att om jag hade någon kvinna med mig, att hon ska få leva som hon vill. De har rätt att leva som de vill. Absolut. Men vi har också rätt att leva som vi vill. Mm. Det var okej. faktiskt en av frågorna jag ställde när jag skulle åka dit. Ja. Hur ska jag klä mig? För jag, tänkte, jag kommer dit. Jag får ta det seden dit jag kommer. Självklart. Ja, det är helt okej. Vi, vi accepterar att man går barbent och Ja, ja men För att mm. man ser att du är västerlänning. Mm, mm. Så det var lite intressant. Men ja, tillbaka men till men Islamfientlighet. Mm. Det blir så märkligt att beskriva det som om det inte skulle finnas en, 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 en reell motsättning. Mm. Ja. Jag, jag, vad jag saknar i den här rapporten det är att man borde mer fokus på att veta vilka provoceras, varför provoceras de och hur ska det lösas? Mm. Det hade jag gärna velat se lite mer av. För att skapa ett ja. lugn hos mig och hos mina ja. andra så vi slipper ha nummer fyra och fem med terrorhot. Mm. Ja visst, absolut. Jag menar, Säpos uppgift det är väl i princip här nu då har det blivit att hantera politikernas misstag. De, de får ju betala, liksom, ungefär som lärarna i skolan. De får mer att göra nu, eller vårdpersonalen och, och socialtjänsten. Mm. Men när de skriver en sån här rapport, då har de ändå möjlighet att mm. vara lite... Det visar liksom Visa mm. att, att och de vet ju att vi har en högerregering. Liksom, kom igen! Kom igen! Bra Vi, vi förväntar oss mer. mer. Mm. Det här är underkänt, alltså, på analysnivå. Mm. För jag menar, Som du sa förut, är det, är det några man förväntar sig av att de ska kunna analysera och förstå så är det Säkerhetspolisen. Det är liksom deras jobb här på något sätt. De och forskarnas naturligtvis. Och den här analysen, så, så som det framställs här, det är ju ingen analys. Nej, och hon, vi har ju en ny chef, Charlotte von heter hon. Kom igen nu! Ja. Mm. Kavla upp nu. Så! Och det, jag säger inte att det inte är problematiskt här. För det stora problemet är att det är vi själva, våra politiker, våra eliter som har gett oss de här problemen. Men vi måste komma dit att vi säger det. Politikerna har ju börjat säga det, sossarna har svårt för det. Mm. De gör ju motstånd, men det kommer ju komma snart. Alltså att vi har, alltså vi har totalt skämt ut oss. Vi hade totalt fel. Total. Och, och vi måste liksom göra upp med det. Och det måste synas även här tycker jag när Säpo skriver en sån här rapport. Uh, ja. Har vi något mer som vi tycker om det här? Nej, och egentligen är det lite sorgligt att vi överhuvudtaget diskuterar det här. För vad ja. vi egentligen pratar om det är ju faktiskt grundlagsskyddade mm. rättigheter som nu vi börjar vakla på. Jag tänker du då? Om yttrandefriheten. Ja, det, ja, ja. Då, ja. Mm. Och att vi överhuvudtaget sitter och pratar om det här och att det har framkallat det här hotet. Mm. Det, det är väldigt sorgligt. Ja, och det är invandringen som har framkallat det hotet. Det, det, det är det stora liksom, här till mängd problem som vi har i Sverige. Och det blir också ett problem här att då ska vi... Nu, svenska staten ansvarar för alla svenska medborgare. Ja visst, men nu har vi en massa medborgare som inte vill ha samma land? Ja, hur, hur smart var det? Nej. Vilka hade rätt? Vilka hade rätt? Ja, ja. Mm. Invandringskritikerna hade rätt. Så här kan de sitta där alla forskare och myndighetschefer med sina löner och sina mm. meriter de Det är fel. Och fina fina formuleringar som ja, ja, ingen det. förstår någonting av. Nej, men, det är ingen idé liksom. Det är för allmänt hållet här. Alltså, mm. Okej, okay, men ja, Vi men tackar för sagt, idag, tror jag. Jag vill, jag vill ändå avsluta med att vi är väldigt tacksamma för allt som de gör för att skydda oss från islamister. Och det kan vara så att de gör mycket mer än vad vi tror. Så att det, men vi kritiserar det som står i den här rapporten. Det gör vi. Vi vill vara tydliga med det och, och ingenting annat. Så ja. Att, ja. Då tackar vi för idag tror jag. Ja, På återseende.